Vad ska man säga om detta? Det är, på ett sätt är det ju fördärvligt det ni håller på med. Det är ju bättre att inte röka. Det är klart att visst är det bättre att inte röka. Men ska man röka så tror jag att jag vågar säga att det bästa som finns är att röka pipa om man ska röka. Var ni hantverkare innan? Nej, Anders hade ett riktigt arbete på ett livsmedelslaboratorium. Och jag hade läst i Lund i ganska många år. Vi var på en plats i livet där det var dags att prova något nytt. Och då hade vi sån enorm tur att detta dök upp. Det är förstås ett brännbart ämne, men faktum är att de internationella framgångarna för två piptillverkande bröder i Malmö till stor del beror på att rökningen minskar. De stora pipfabrikerna runt om i världen har fått stänga igen när kunderna har blivit färre. Kvar finns en liten klick inbitna nikotinister, lika oförbättrliga som kräsna, ungefär som de själva. Piprökarna har blivit färre men mer entusiastiska och mer kunniga. Och är kanske villiga att betala lite mer. Vår grej är att göra klassiska modeller. Lite grann typ som den här. Piper som ser ut som piper som inte ser ut som rökbara skulpturer. För dig som nu ändå tvivlar på nyttan med allt detta kan vi berätta att nästan inga av brödernas pipor säljs i Sverige. Och rätt få har ändå råd att köpa. Priserna börjar på sisådär 3 500. Dessutom gör de inte så många. Dels för att de inte måste. Dels för att varje pipa tar lång tid att få klar. 8-12 timmar. Det är minimum. Det är om allting går jättebra och vi har en bra dag och vi har tur med materialen. Samarbeta med oss. Man gör de pipor man gör och livet ska vara roligt och man ska inte jobba ihjäl sig. Och så har vi människor som blir glada och tacksamma när de får köpa dem. Det är så underbart, privilegierat. Så detta fortsätter ni med? Alltid.